Ja, välkomna vördade härskare, härskarinnor och andra makthavare över alla himlar, hav, skogar, berg, underjordar och andra dödsriken. Själarnas beskyddare, kärlekens främjare, civilisationernas ljus, krigens ivrare, drömmens vävare och ödenas väktare. Välkomna också ni andra varelser av lämplig grad av gudomlighet. Jag, Ishtab, ledsagare av frivilligt avlidna själar, kallar er till det här mötet för att det är något ruttet i landet Amerika. Som vi alla vet är Amerika inte ett bra land för gudar. Vi har sett hur vänner och gudomliga fiender har förtvinats och förolyckats. Vi lever alla med rädslan att gå samma väg. Även de som tills alldeles nyligen hade massornas tillbedjan och ansåg sig vara för mer än oss andra, kärnfamiljen, har nu funnit att man inte sitter länge på Amerikas heliga tron. Glömskans natt håller på att falla över oss. Så, jag kallar er till The Church of the Holy Savior, dagen innan Uranus lyser som starkast på himlen. Jag kallar er Amerikas avsatta regenter, ni bortglömda gudomligheter, ni vars konstellationer dränks av skärmarnas ljus. Jag kallar er till ett heligt rådslag, för att endast tillsammans kan vi se en ny dag gry. Gudars skymning är ett live inspirerat av Neil Gaimans bok American Gods. Det äger rum den 10 oktober i höst i Spånga i Stockholm. Och vår hemsida heter gudarsskymning.nu. Tack för oss.